Hej, jag heter Carina Juserius och jag jobbar på Mentor. Det här ämnet, hur du motiverar dig själv och din tonåring, ligger mig varmt om hjärtat. Jag har jobbat som coach och mental tränare i över 20 år och coachat vuxna och ungdomar i självledarskap. Jag har också coachat många ungdomar och vuxna i att må bättre, fungera bättre och prestera bättre i vardagen. Och då är motivation ett ämne som i princip alltid kommer upp på ett eller annat sätt. Det vore ju fantastiskt om det fanns en formel där som man bara kunde följa steg för steg och så blir man helt plötsligt motiverad, som fungerade för alla. Men tyvärr så kommer jag inte kunna ge er någon sån formel idag. Men det jag hoppas att du kommer att få med dig är lite ökad medvetenhet om hur motivation fungerar och hur man kan dela upp motivation för att kanske komma åt och kartlägga och hitta vad är det din ungdom har svårare med. Vi kommer också att gå igenom några praktiska verktyg som du kan använda med dig själv hemma eller med din ungdom. Du kommer också få lite stund att reflektera och fundera över dig själv och din tonåring hemma. Vi kommer att hålla på i 40 minuter ungefär och efter det så finns det möjlighet att ställa frågor. Har du någon fråga under tiden så får du gärna skriva den i chatten när du kommer på den. Men så tar vi dem mot slutet. Ofta pratar ungdomar om att de är omotiverade eller att de kanske har tappat motivationen eller att de vill hitta sin motivation. Men ungdomar vill verkligen lyckas. De vill klara av saker. De vill vara bra på saker. Men de kanske inte alltid vet hur. Och vi vuxna, vi vill ju också att våra ungdomar ska lyckas bra. Så ibland kanske vi gör saker för dem, hjälper dem med saker. Och det är ju av en god intention som vi gör det här. Men jag skulle vilja att du reflekterar lite runt det här påståendet. Du kan leda en åsna till vattnet men dricka behöver den göra själv. Utifrån den här ramen med motivation och din ungdom. Jag tänker att du också, precis som jag, har kom på att ibland så känns det verkligen som det är en enorm skillnad mellan vad vi vill att våra ungdomar ska göra och vad de själva vill göra. Och där handlar det väl om att hitta en balans. Vad är lagom? Hur mycket ska vi motivera våra ungdomar med vår egen motivation? Och hur mycket ska de försöka hitta sin motivation själv? För egentligen så går det ju inte att motivera någon annan, utan det handlar om att var och en, varje tonåring, varje barn, varje ungdom behöver hitta sin egen inre motivation. Du kanske också la märke till det när du reflekterar över din ungdom, att det inte är säkert att det är samma sak som driver dig, som driver din ungdom hemma. Jag gick en utbildning för ett antal år sedan där man gjorde en undersökning. Och den här undersökningen handlade om hur mycket ska man stötta, hjälpa, göra för sina barn för att de ska bli självmotiverade individer i framtiden. Och då var ordet curling på modet som ni kanske känner igen. Och då hade man tre grupper som man jobbade med. Den ena gruppen, där fick föräldrarna, de hjälpte till med allt. De körde barnen och ungdomarna till skolan. De fixade maten åt dem hemma, packade deras väskor, gjorde i princip allt. Hjälpte dem med läxorna, kanske till och med gjorde läxan åt dem ibland. Så de blev väldigt curlade, de fick väldigt, väldigt mycket hjälp och stöttning. Den andra gruppen, där fick ungdomarna försöka att testa själva, men föräldern fanns där i närheten. Så om det inte funkade så bra med läxan så hjälpte man till. De kanske hjälpte till att laga mat en dag i veckan. Man städade sitt rum. Kanske hjälpte till med någon del av resten av familjens vardagssysslor. Man cyklade eller gick till skolan. Men om det regnade eller om det blev väldigt sent eller sådär, så blev man hämtad av sin förälder. Så man gjorde lite båda delar. Och i den tredje gruppen så lät man ungdomarna klara sig helt själva.
De fick gå själva till skolan, cykla själva till skolan, ta sig till träningar, ja, ha koll på sina egna läxor, packa sina egna väskor och så vidare. Och det man upptäckte sen när man hade följt de här grupperna under en period, så såg man faktiskt ett litet häpnadsväckande resultat, att den här gruppen där man hade fått hjälp, lite hjälp och fått testa lite själv, den gruppen klarade sig allra bäst. De var mest självmotiverade och drivande efter en period. Men på andra plats kom faktiskt den curlade gruppen, den gruppen där man hade stöttat och hjälpt till väldigt, väldigt mycket. Och på tredje plats den gruppen där föräldrarna inte alls hade funnits närvarande så mycket eller stöttat eller hjälpt till. Så med det här så vill jag också säga att ni som föräldrar, du som förälder, du är viktig för ditt barn. Det är viktigt att du finns där. Att du är någonstans i bakgrunden, men att du kanske inte tar över och försöker driva dem med din motivation. Utan att du finns där, hjälper dem och stöttar dem. Och ofta vet ju faktiskt ungdomar att de kanske borde plugga för att de har prov. Eller de kanske borde gå och lägga sig tidigt för att de då är piggare nästa dag. Att de kanske borde lägga bort mobilen, inte lägga så mycket tid på det för att, istället för att göra läxor och annat. Men så är det ju med oss vuxna också. Vi vet ju att vi kanske borde träna lite oftare eller kanske inte äta så mat som vi gillar så ofta, som inte är så nyttig. Eller att vi kanske inte borde ta det där andra glaset vin eller den där andra ölen. Men ibland gör vi ju det i alla fall. Och det är samma med våra ungdomar. Men vad är då motivation? Om vi ska försöka beskriva det här ordet. Ja, om man googlar på ordet motivation så kommer det upp en massa olika saker. Till exempel drivkraft, intresse, inspiration, viljeinriktning, lust, sporre, morot, kraftkälla till exempel. Och om man tittar på svensk ordbok eller lexikon så står det drivkraften bakom en beteende eller en handling. Om man tittar på Friedrich Hirschberg som är en professor som har forskat väldigt mycket på motivation, så säger han att det är processen som aktiverar och styr mänskligt beteende mot vissa mål. Och så motivation är ju ett mångtydigt begrepp, men på ett eller annat sätt så handlar det om kraft, det handlar om rörelse och det handlar om en process. Det är ingenting som är statiskt just precis här och nu. Och alla är vi ju motiverade på vårt eget sätt. Vi strävar efter att göra sånt som vi tror ska löna sig. Och vi undviker handlingar som inte ger oss tillfredsställelse. Oavsett om vi är vuxen eller ungdom. Och motivationen den genomsyrar ju alla aspekter av vårt liv. Den finns på många olika nivåer. Allt från det här med att bädda sin säng, plocka ur diskmaskinen, eller göra läxan, eller gå till träningen. Till att till exempel komma in på någon speciell gymnasieutbildning eller få ett speciellt jobb som man vill ha. Eller ta körkort eller någon annan dröm man har framåt i tiden. Och vad gör då motivationen? Ja, motivation sätter igång ett beteende. Det krävs alltså en ansträngning. Det är därför det inte alltid är så lätt. För det krävs att vi gör någonting. Till exempel börja springa om vi ska springa något lopp eller vara med i någon tävling eller så. Den styr också vårt beteende. Vi behöver någon form av riktning. Till exempel att jag behöver plugga varje en gång i veckan matte i en halvtimme för att kanske klara av matteprovet. Det krävs också uthållighet. Att inte bara sätta igång utan vi behöver kunna vara uthålliga och orka under en längre tidsperiod. Och så krävs det en plan. Vi behöver ha en plan. Vi behöver veta vad är det för ansträngning, vad är det för handling, vad är det för action som vi behöver göra när det gäller vår motivation. Och vi delar upp motivationen på det här sättet för att det ska vara lättare att kunna kartlägga vad det är som egentligen är svårt för din ungdom. Och det finns inget rätt eller fel och det finns heller inget bättre eller sämre, utan det handlar mer om att ta reda på och veta vad är det som funkar bra för din ungdom, din tonåring. Vad är det som är svårt? Om vi tar det här med drivkraft och komma igång. Kan det vara så att din ungdom ibland tappar motivationen och försenar saker? Lite procrastinator.
trots att det är viktigt och de vet att det här behöver göras. Känner du igen din tonåring i det? Eller kan det vara att din ungdom ibland är inte genomför det man har bestämt sig för att göra? Att man inte avslutar. Man börjar på någonting men man har ingen riktig strategi. Så det blir inte klart. Eller det blir inte färdigt. Eller kan det vara så att din ungdom håller på med många saker på en gång. Den börjar med någonting. Den fortsätter med något annat. Den gör lite matte. Den kollar lite på telefonen. Den håller på med massa olika saker samtidigt. För den har inte så lång uthållighet. Utan den tappar motivationen gång på gång på gång. Känner du igen din ungdom i det? Eller kan du känna igen din ungdom att den är lite osäker? Den vet inte, vad vill jag? Vad ska jag göra? Har mycket fokus på den. Ena kompis gjorde så, den andra kompisen gjorde det. Den andra kompisen gjorde på det här sättet. Men vad vill jag då? Att man inte har riktigt hittat sin egen riktning eller vad man själv vill. Oavsett vilken av de här sakerna som det handlar om så kan du kanske fundera på och reflektera över vad är det din tonåring har svårt med? Och vad är det som kanske flyter väldigt lätt? Så vi tar en liten stund att reflektera över hur är det med din tonåring eller ungdom hemma? Jag tänkte ge några exempel från mina egna ungdomar hemma. Jag har idag en 20-åring och en 23-åring. Men de har ju gått igenom sin tonårsperiod. Och har fortfarande olika problematiker med sina motivationer. Min son Douglas till exempel, när han var runt 10 så hade han har dyslexi. Så han har ganska svårt med uthålligheten att kunna hålla i under en längre period. Men han älskade att rita Pokémon eller måla Pokémon. Så när han hade matteläxa så körde vi 2 mattetal och sen så fick han färglägga och fylla i en Pokémon. Och sen så körde vi 2 mattetal till och sen körde han en ny Pokémon. Och så där höll vi på och det funkade hur bra som helst. För han, att göra 2 mattetal var okej när han fick göra något roligt emellanåt. Så det kan vara ett bra sätt att göra när man har låg uthållighet. Min dotter Filippa. Hon är väldigt bra på att starta igång saker. Hon startar igång saker hela tiden, massor med olika saker. Det hon har svårare för är att ha en bra strategi. Hur hon ska göra saker och när hon ska göra saker. Så att om hon ska plugga så brukar hon börja med att baka kladdkaka eller baka cupcakes. Och sen så börjar hon chatta med någon kompis. Och sen så tittar hon på någon serie som hon har missat något avsnitt. Och sen så börjar hon plugga. Så allt det här pågår på en gång. Lite av varje. Fram och tillbaka hit och dit. Så ofta behöver vi sätta oss en liten stund och fundera på hur ska du hinna med alla de här sakerna ikväll. Och då kanske vi bestämmer att hon sätter in den här plåten, pluggar lite medan den är i ugnen. Och sen så tar hon ut cupcakesen eller kladdkakan och sen så pluggar hon lite till. Och så får hon, när hon är klar med sitt plugg så kan hon se sin serie eller chatta med sina kompisar. Så hon hinner med allt det hon vill göra men att hon får lite hjälp att strukturera upp och hitta en plan. Och allt spelar ingen roll hur din ungdom är eller vad din ungdom tycker är lätt och vad din ungdom har lite svårare med. Men just att kartlägga och ta reda på och veta vad är det din ungdom behöver stöttning i. Så vet du det och ofta vet faktiskt ungdomen det själv också. När vi jobbar med ungdomar med den här uppgiften så brukar de skratta lite men berätta ganska klart och tydligt vad är det som är svårt för dem. Många ungdomar känner igen sig i det här att jag tänker att jag ska plugga. Jag har bestämt mig för det ikväll. Men först måste jag bara äta för jag är ju väldigt hungrig. Och sen måste jag nog bara ringa min kompis och prata lite med honom innan jag sätter igång. Och sen är det ju den där bra serien som jag faktiskt inte har sett sista avsnittet på. Och sen börjar jag plugga. Och då kanske det är väldigt sent. Och om jag ska hinna klart så går jag och lägger mig sent. Och sen är jag jättetrött nästa morgon när jag ska till skolan. Många upplever också att de pluggar väldigt mycket. Många tjejer speciellt säger att jag pluggar 4-5 timmar varje dag. Jag sätter mig så fort jag kommer hem efter skolan och så börjar jag plugga. Men sen när de funderar mer på det så kommer de på att ja, jag pluggar kanske 20 minuter. Sen så plingar det till i telefonen och då börjar jag chatta med några kompisar. Och sen har det gått 20 minuter eller
en timme och helt plötsligt så, oj då, nu har jag inte pluggat någonting. Då pluggar jag lite till och sen plingar det igen. Och så håller det på så där. Så av de där 4 timmarna så kanske det var 1,5 som var plugg. Och då kanske det är bättre att bestämma sig för att plugga fokuseras en period. Och sen så har man också tid att chatta med sina kompisar. Så de vet ganska väl vad de behöver. Och där, att du då finns där och inte talar om för dem hur de ska göra. Det är inte din motivation som bestämmer. Utan mer stöttar och hjälper dem. Vad är bäst för dem? Min son har också, jag är ju morgonpigg och gillar ju gärna att plugga direkt efter när jag kommer hem från jobbet eller när jag kommer hem från skolan. Men min son, vi försökte det en period men det blev jättetufft, jättejobbigt för honom. Det bara låste sig. Så efter ett tag då när han kom på att ja, men jag måste äta först och sen så behöver jag spela lite. Jag behöver bara få släppa allt som har med skolan att göra och sitta och spela med mina kompisar. Sen 8:00, då kan jag plugga. Så då bestämde vi att han fick komma och hämta mig och säga till. Nu är det dags och så satte vi oss och hjälpte till. Och för mig var det här väldigt jobbigt för jag är kvällstrött och vid 8:30 då vill jag helst sitta i soffan och kanske titta på tv eller göra ingenting. Men ibland så får man kanske ge den tiden för att det var en bra tid. Den passade honom väldigt bra och det fungerade på ett bra sätt. Så att hitta, finnas där och stötta i deras behov, i deras motivation. Sen så finns det ju också det här med inre och yttre motivation. Och där kan våra ungdomar också vara lite olika. Inre motivation handlar ju om att intresset och motivationen kommer från det egna drivet inifrån. Det är någonting som jag verkligen väldigt gärna vill. Eller någonting som jag väldigt mycket tycker om. Och det är helt min egen motivation som gör om jag ska gå dit eller utföra det eller göra det. Och den yttre motivationen handlar mer om belöningar utifrån på något sätt. Det kan vara allt från att få uppmärksamhet från kompisar eller föräldrar eller lärare. Det kan vara att vinna någon medalj eller att få något pris. Det kan vara att lyckas med någon uppgift eller ha ett visst antal rätt på provet. Eller det kan vara pengar. Det kan vara vad som helst som är någon form av yttre belöning som man drivs av. Och det här bästa är ju om man på något sätt lyckas hitta sin inre motivation i olika saker. Men alltid är ju inte det så lätt. Och ibland så kan man ju behöva, det kan vara ett bra sätt att sätta igång motivationen genom att kanske börja med lite yttre motivation. Vi har själv till våra ungdomar vid tillfälle att man har fått en viss summa pengar för ett visst betyg. För det har motiverat just när det har varit tufft och kanske låg motivation. Eller att man, när man har yngre barn, att man kanske, många jobbar med guldstjärnor både i skolans värld och kanske hemma. För att man hjälper till hemma så efter ett visst antal guldstjärnor kanske man får en glass eller man får en peng eller någonting sådant. Men att det kan vara ett sätt att sätta igång motivationen. Men att om man bara jobbar med yttre motivation så har man sett i studier, i forskning att då kanske den inre motivationen blir lidande. Att det är svårt att hitta den sen. Så att det är någonting som är tillfälligt som man kan göra för att få igång någonting. Men sen behöver man jobba på att hitta den inre motivationen. Och där har ni nog också, om ni funderar på era barn och ungdomar, lite olika. Att en del är mer inre drivna av att själva vill det och att det är viktigt för dem. Medan andra är mer drivna av de yttre delarna, som den yttre belöningen. Och samma sak här, inget rätt eller fel, utan att mer reflektera och fundera. Hur ser det ut för din tonåring? Och där är det samma sak här, att det är lättare om man har samma belöningssystem som sin ungdom. Om du och din ungdom båda drivs av inre motivation så kanske det är lättare för att man känner igen sig i det. Men om ni har olika så kanske det är svårare att förstå hur den andra personen tänker. Men att då lyssna och vara behjälplig och stötta på olika sätt. Vi ska titta på någonting som heter behovscheck. För det här med våra behov, vi vet att alla har vi har mänskliga behov som alla behöver. Och det här har ju Maslow, som ni säkert har hört talas om, Maslows behovstrappa. Där han då har identifierat olika steg på en trappa med olika behov som alla människor behöver, mer eller mindre. Och den här övningen bygger på det, att vi har gjort en behovscheckslista där man då kan lite grann kolla sig själv, vad tror jag att min ungdom har mest behov av. Och att sen då i nästa steg försöka se till att din ungdom
kan få de här behoven, eller att den ungdomen själv hjälper till att se till att de här behoven behöver jag och hur ska jag då kunna få dem. Och det första behovet som vi pratar om här handlar om trygghet. Och det handlar om att känna sig trygg och bekväm. Och det är trygg i gruppen, trygg med platsen och trygg med uppgiften. Här har min son ett otroligt starkt behov. Han behöver veta vad han ska vara. Han behöver känna, inte alla men några eller någon som är med i den här gruppen. Och han behöver veta vad han ska göra. Så för honom när han var liten och han skulle till exempel gå på fotbollsträning som han väldigt gärna ville. Men de första gångerna så åkte vi dit och kollade innan var man skulle spela någonstans, vad träningen var. Och vi kollade om han var någon han kände i gruppen. Och sen var jag med honom dit och släppte av honom och nästan fick lite pusha in honom för att han skulle våga vara där. Och jag fanns vid sidan om hela tiden. Men sen när det hade gått 2-3 gånger, då var allt lugnt. Då var det aldrig några problem, han missade aldrig en träning, han tog sig dit själv, han skötte allting själv. Så det är ett stort behov hos honom och det har vi kunnat kartlägga tillsammans. Variation. Där finns det en del ungdomar som älskar variation, som blir totalt uttråkade och omotiverade om det är samma hela tiden. Medan det finns andra ungdomar som tycker det är jättejobbigt om det förändras mycket, utan vill väldigt gärna ha det på samma sätt hela tiden. Samma här, inget rätt eller fel. Men viktigt att ta hänsyn till och ta reda på hur det är för din ungdom. Där kan jag ge ett exempel med min dotter igen, att hon gillar verkligen variation och det är jätteviktigt för henne. Hon tycker det är supertråkigt med de ämnena där det inte finns så mycket variation. Jag tror hon ser inte matte som ett ämne där det finns variation, utan hon tycker att man måste göra samma sak hela tiden och det är jättetråkigt. Medan hon älskade ämnen som svenska eller SO, där hon fick skriva, kanske komma på saker, göra pjäser, olika PowerPoint-presentationer, kanske debattera om saker och så. För där, då fick hon göra det på olika sätt och då funkade det bra för henne. Då gillade hon. Hon fick till och med lite sämre betyg för att hon gjorde uppgiften på ett annat sätt än läraren hade sagt. Men sen fick vi prata om det och hon förstod att okej, om det är det här jag ska göra så behöver jag göra det. Men då gick hon och frågade läraren om hon skulle kunna få göra någonting annat också. Och det fick hon ju oftast. Och då helt plötsligt så ökade hennes betyg väldigt, väldigt mycket. När hon fick göra det med variation. Betydelse, meningsfullt. Det här är att det känns meningsfullt för mig. Då kommer ofta den här frågan varför upp. Om du har en ungdom hemma som ofta ställer frågan varför är det så här, varför ska jag göra det, varför är det här viktigt, varför ska jag lära mig det här. Då har den här ungdomen ett behov av att det känns meningsfullt för den. Och då behöver man antingen försöka prata om det hemma, varför är det viktigt att lära sig matte eller varför är det viktigt att gå i skolan. Att den personen, inte för att jag säger det eller för att alla ska göra det, utan ja, det kanske finns någonting efter skolan som den här personen vill göra, så därför behöver den ha de här betygen och så vidare och så vidare. Men jag tycker också att man inte ska underskatta att man faktiskt kan fråga sin lärare i skolan. Jag säger ofta det till ungdomarna när jag pratar med dem, att jag är själv lärare och har jobbat i skolans värld också i många år, att fråga läraren. Din lärare ska kunna säga till dig varför är det här viktigt eller hur hänger det här ihop med ett större perspektiv. Varför gör vi just ekvationen? Vad har jag för nytta av dem sen i livet? Att man kan fråga läraren det. Ofta får man bra svar. Tillhörighet. Det handlar mycket om att känna sig delaktig. Att vara en i gruppen eller att ha en roll. Att ha en uppgift. Och här är det ju en stor... Här kommer utanförskap in. Att ungdomar känner sig utanför. Om man inte har en tillhörighet, om man inte känner att man är en i gruppen, eller man kanske inte har en tydlig roll i laget, i klassen, i kompisgruppen, då blir det inte så bra för den här personen eller den här ungdomen. Så tillhörighet är en väldigt viktig del som man behöver känna av och stämma av med sina ungdomar. Och där kan man ju som vuxen försöka hjälpa dem att hitta roller. När man jobbar som lärare eller om man jobbar som ungdomsledare eller tränare eller så. Så kan man ju, om man ser att ungdomar kanske är lite utanför och inte har någon tillhörighet, så kan man ju ge dem en roll. Det kan vara att
dela ut västar eller någonting när man spelar. Eller det kan vara att ha koll på musiken. Eller det kan vara att släppa in folk. Eller det kan vara så att man får någon roll så att man känner att jag har någonting. Jag tillhör här, jag har en uppgift. Jag är liksom en del av den här gruppen. Och utvecklande, att jag hela tiden lär mig någonting, ett behov av att lära mig nytt och vilja veta saker, lite vetgirig. Och en ungdom som har den här som sitt behov eller sin drivkraft, den bryr sig kanske inte så mycket om vilka som är på platsen eller vilka andra som är där eller var man är, utan det är mer det man gör, att det känns viktigt, att det känns rätt, att det känns som att jag lär mig något, att jag utvecklas i det här ämnet. Och bidrar. Det här är lite att min insats på något sätt gör skillnad, och det här kan ju då handla om att det gör skillnad i klassen, att jag bidrar med något i klassen eller i min kompisgrupp eller i min familj eller i skolan, eller ännu större perspektiv, kanske miljömässigt eller globalt i världen. Och om man är en ungdom som drivs mycket av det här, då kanske man är med i olika organisationer eller föreningar där man driver frågor där man kan göra skillnad. Kanske att det skulle passa att vara med i elevråd eller skolrepresentant eller idrottsföreningen eller någonting som är lite större än bara mig eller bara där jag befinner mig just nu. Så då är det sådana saker som kanske är viktigt eller som kanske saknas i din ungdoms vardag. Så samma sak här, finns inget rätt, finns inget fel, finns inget bättre, finns inget sämre. Utan det du ska få göra nu, det är en 1-5 lista. Så att du ska fundera på din ungdom och vad den har för starkaste behov. Så 1 är det behovet som absolut allra viktigast, 2 näst viktigast och så vidare. Så gör en 1-5 lista, och det är ju 6 behov här, så en får inte ens vara med på din 1-5 lista. Så ta en liten stund, fundera över din ungdom. Vad är det som är viktigast att den får checkat? Ja, då har du fått en stund där du har fått fundera på: hur är det med din ungdom eller dina ungdomar hemma? Vad är det för behov de har? Och här är det då viktigt att ofta kan ungdomar ganska bra också göra den här checken själv. Vi brukar göra det med ungdomarna när de får själva skriva ner 1-5 för sig själv, för sin egen del. Det kan du också göra hemma med din tonåring, din ungdom. Och det viktigaste här då är att man kommer vidare i den här dialogen. För ungdomar kan ofta uppleva att jag behöver det här, men det är min lärares fel. Eller det är skolans fel. Eller det här ämnet suger, eller det är ditt fel. Som förälder har man ju ofta det att man får det: du har förstört mitt liv, eller det är ditt fel att det är så här. Den har jag hört en hel del gånger, och så kan det ju vara att det kan kännas så som ungdom, att man ser inte riktigt sin egen del i det, utan att man då tänker att det är andras fel. Man blir som ett offer, man tror inte att man upplever inte att man själv kan göra någonting. Men då handlar det om att gå vidare och titta på nästa steg. Vad är det du själv kan göra då för att du ska få den här tryggheten eller få den här variationen? Som jag gav som exempel med min son, att vi kollade upp innan mycket när han skulle göra någonting. Och min dotter, att hon fick, även om det inte var variation i alla ämnen, så kunde hon prata lite med läraren. Fråga, skulle jag kunna få göra det på det här sättet? Skulle jag kunna få göra det så här? Så att man försöker lösa det på olika sätt. Och det här varför, att ta reda på, prata om det hemma. Försöker ju sätta saker i ett större perspektiv. Man kan förstå att man som 15-åring inte tycker att det känns jättemeningsfullt att gå i skolan just då. Och man förstår väl på ett eller annat sätt vad man ska ha det till sen. Men att kanske ändå mer hitta motivationen och meningsfullheten just där och då. Och det här med tillhörighet, att känna av. Många gånger kan det faktiskt handla om man inte vill gå till skolan, eller om man inte gillar något ämne, eller om man inte gillar någon lärare, så kan det faktiskt handla om det här med att man inte känner sig delaktig eller att man inte känner sig trygg. Eller trygg med närområdet eller vägen till skolan eller någonting annat som faktiskt kan vara orsak. Det behöver inte alltid vara just skolan eller ämnet heller. Så ha en dialog runt de här sakerna med din ungdom, och det här är ju också färskvara. För det här kan ju verkligen variera. Om allting känns bra just nu, eller du har några check på just nu, sen händer det någonting
i gruppen, i klassen, i skolan, på dina aktiviteter. Och så helt plötsligt så har du inte tryggheten längre. Och då blir det som blir det absolut allra viktigaste igen. Så det här fluktuerar och ändras över tid. Men det är grundbehov vi har. Men beroende på hur det ser ut, om de är uppfyllda just i nuläget. Det är ofta så också när man inte är motiverad. Då är man ju faktiskt ganska, vad ska man säga, problemfokuserad. Det är ofta då man fokuserar på problemen och att man ser hindren och svårigheterna. Man har svårt att hålla fokus på det som är positivt och framåt. Så jag tänkte att jag skulle vilja göra en liten övning med er nu som ni ska få reflektera tyst i era egna huvuden när jag ställer ett antal frågor till er. Och det här gör du just nu med dig själv. Men sen kan du använda de här frågorna med din ungdom hemma efteråt. Så jag skulle vilja att du plockar fram någon situation som du har framför dig. Där det är lite jobbigt, lite svårt. Någonting som du inte riktigt har löst. Någon situation som du kanske inte riktigt vet hur du ska göra med. Eller hur du ska gå tillväga eller så. Något litet problem som finns framför dig. Kanske ganska nära i tiden. Och nu ska du bara fundera och tänka just på det problemet medans vi gör den här övningen. Så när du har plockat fram den här övningen så kommer jag börja ställa lite frågor till dig. Vad är det egentligen som är fel? Varför har du egentligen det här problemet? Hur begränsar det här problemet dig? Vad hindrar dig egentligen från att komma vidare? Och vems fel är det att du har det här problemet? Ta nu och bara känn efter hur det känns i din kropp efter att du har fått de här frågorna till dig. För att bryta det här tillståndet, vi har djupdykt i problemet, så kan du bara kanske resa på dig eller göra någon förändring i hur du sitter eller står på något sätt. Så kommer jag ställa ett antal frågor till, men du fortsätter att tänka på samma problemställning. Vad skulle du vilja uppnå istället för det här? Var och i vilket sammanhang skulle du vilja uppnå det här? När i tiden vill du uppnå det? Hur ska du gå till väga för att uppnå det här? Vad har du för resurser för att uppnå det här? Och vad skulle du kunna göra idag redan eller imorgon för att komma ett steg närmare det du vill uppnå? Okej, kan du också lägga märke till hur det känns i din kropp just nu efter det här andra sättet med frågor. Jag tror att de flesta av er lade märke till att de första frågorna var ju väldigt problemfokuserade. Vi dök längre ner i problemet och efteråt så kändes det ganska tungt och jobbigt. Det kändes som att det är ingen idé. Det går inte. Det kommer aldrig att funka. Jag kommer aldrig klara av det här, kanske. Och i nästa del så var frågorna väldigt resultatfokuserade. Som om man kommer upp från det här problemet, från den här gropen. Och det finns faktiskt, man ser faktiskt lite lösningar. Det finns faktiskt någonting jag kan göra. Att man upplever att man själv har mer kontroll och att det inte är helt omöjligt. Och det här är ju någonting man kan använda sig av
tillsammans med sin ungdom eller med sig själv. Inte på så sätt att man aldrig får tänka problem eller att man aldrig får vara negativ och så vidare. Det behöver man också vara. Men att uppmärksamma när man fastnar i det här problemfokuseringen, för det är då man tappar motivationen, då är ju den noll eller minus kanske till och med. Det finns ingen motivation kvar, utan att kanske uppmärksamma när det sker. Och ibland får man kanske också vara i problemet en stund. Att bejaka din ungdom och fråga de här frågorna. Men varför är det så här? Och vad är det som hindrar dig? Och så vidare. Så att man får vara lite i den här problemställningen. Men att sen då vända dialogen till att ställa frågan. Vad skulle du vilja ha? Om du kan önska och bestämma själv. Hur skulle du vilja att det var? Ofta så kommer de, när man ställer en fråga till våran hjärna, då händer det ju någonting. Den börjar leta efter svar. Så att man automatiskt börjar man tänka på andra saker. Vilket kan vara ett bra sätt att få ungdomar att komma vidare i sina tankar. Utan att man själv ger dem massa lösningar som man kanske oftast gör annars. Man säger, ja men du kan göra så här, eller det här ska du göra, eller nu ska du inte vara så negativ. Då blir det mer på personnivå, och ofta hjälper ju inte det. Är man själv negativ och grinig så vill man inte att någon annan ska komma och tala om för en vad man kan göra och så vidare. Ibland behöver man få vara där, men att man får hjälp att komma ur det och komma vidare fram mot resultatet. Så det här kan vara ett sätt att hjälpa din ungdom och att märka det själv, att uppmärksamma det själv. Nej men nu är jag ju där igen. Vi gjorde så hemma att vi brukade ha lite söndag. På söndagar brukade vi ha lite familjeråd. Och ibland då när det var någonting som vi kanske tyckte vi hade varit lite så här griniga mot varann eller tjuriga mot varann, eller vi hade inte hjälpt till så mycket och så vidare. Då brukade vi få ta en liten kräkstund först. Det älskade mina barn. Vi fick alltså kräkstund på så sätt att vi fick kräka ur oss och säga, nej men jag tycker inte att du hjälper till, eller jag tycker du är så arg på mig hela tiden, eller du bara tjatar och så vidare. Så fick vi vara i det en liten stund, i det här med problemen. Och sen kunde vi gå vidare och säga, okej, men vad gör vi nu då? Om vi inte vill att det ska vara så här, vad kan vi göra? Vad kan jag själv göra? Och vad tycker vi att varandra kan göra i familjen? Så då hittade vi ett bra sätt att få vara lite i problemet, men att vi också sen kunde komma vidare. Så det kan vara ett sätt att använda övningen på. Då ska vi börja sammanfatta lite grann det här seminariet. Och det som jag kanske vill absolut allra mest att ni ska få med er är väl att vi kan inte motivera våra ungdomar. De måste hitta sin egen motivation. Men att vi är viktiga personer för våra ungdomar. Vi finns där med dem väldigt mycket. Och vi följer dem under en lång period. Så att vi finns där, att vi stöttar dem, att vi hjälper dem, att vi uppmärksammar dem. Och kanske använder några av de här verktygen för att det ska bli lättare och bättre för dem. Och på sammanställningen här att vi har alla olika drivkrafter. Och att det är inte alltid säkert du har samma som din ungdom. Men att du hjälper din ungdom att hitta sin egen. Istället för att lägga på din drivkraft eller din motivation på din ungdom. Och att motivation består av de här fyra delarna. Och hjälp din ungdom ta reda på vad är det den behöver stöttning i. Och vad är det som fungerar enkelt och bra. Och också då ge beröm för det som den är bra på. Jag brukar ge beröm till min dotter att hon är jättebra på att sätta igång saker. Men sen behöver hon träna sig i det här med planering och struktur. Och att för att verkligen bli motiverad till något så behöver du ha koll på dina grundläggande behov. Om du vet vilka behov du har så kan du också uppmärksamma. Ja, men det är verkligen det här som saknas nu i skolan. Eller det här som saknas just i det här ämnet. Då kan du försöka se till att du får det. Eller att du blir behjälpt med det. Och också att om du ska hitta tillbaka till din motivation när du är nere i det här eller problemfokuset, så kan det ta hjälp av de här frågorna att ha ett mer resultatfokus. Så att man inte fastnar i det här negativa eller det här omotiverade, utan att man hjälper att komma ur det. Och det är inget konstigt att man är där ibland. Det är vi vuxna också. Det händer både ungdomar och vuxna. Men att vi kan hjälpa dem med det. Och jag brukar säga att ungdomar borde ha en skylt om halsen där det står, eller tonåringar, där det står ursäkta röran, ombyggnad pågår. För att det händer så otroligt mycket i ungdomar under tonåren. Det är både kemiskt, det är fysiskt, det är mentalt. Och många känner inte igen sina ungdomar, de blir som en annan person. Och det är jobbigt för dem också att vara i det. Och de har heller inte
sitt konsekvenstänk helt utvecklat. Så att det är mycket, de testar och provar sig fram. Så att finnas där, stötta dem och vara på plats utan att ta över. Det är väl det som jag vill skicka med er som slutkläm. Och jag älskar Pippis mindset. Det har jag aldrig provat förut. Det klarar jag säkert. Om man kan ha med sig det lite grann eller om man kan ge det till sin ungdom istället för sin egen oro, som det kanske ofta är när man tycker att de inte är tillräckligt motiverade eller att de inte bryr sig tillräckligt mycket. Så finns där, motivera, inspirera, men ta inte över utan stötta dem i sin egen utveckling. Och jag skulle vilja att du bara tar en liten kort stund redan nu och funderar på vad av det här vi har pratat om idag kommer du att kunna använda i din vardag? Och i vilket sammanhang kommer du använda det och när kommer du använda det? Om du redan nu har börjat fundera på det här och bestämt dig för någonting så kommer sannolikheten att vara större att du gör det sen när du kommer tillbaka till jobb, familj och allt annat som pågår runt omkring dig i din vardag. Och är det nu så att du har frågor och funderingar, skriv dem i chatten så kommer vi att svara på dem så gott det går. Jag har också lagt in lite böcker, lite länkar där du kan läsa mer eller dina ungdomar. De här böckerna är riktade till ungdomar också så att ungdomarna själva kan läsa dem och titta på de här utdragen. Så ni kommer också att få de här PowerPointen efteråt. Och vi vill också gärna att du svarar på en liten utvärdering med några frågor för att vi ska kunna bli bättre och göra bra ifrån oss framåt och ha fler sådana här seminarier med ämnen som ni tycker är intressanta. Så tack för idag och hoppas vi ses igen.